Jag tror det funkar om du måttar mot höften. Så. Perfekt. Nu går det i. Går det i, perfekt. Vill du ha lite den innan du... Ja, den. Okay guys, everyone on positions now. And remember that as soon as Lassie loses power, the toaster will pop up. Tror du den är varm eller? Ja, ah, det är nog tveksamt. Känn. Ja, lite. Ja, jag skulle inte vara helt nöjd om jag fick en sån här rostmacka. Ja, liten besvikelse har allt.